Tjena Jakob. Tjena. Du och Motilio, så du är vd på, är ett av företagen som ska vara med på Värmland Nästa. En vad ska man kalla, nätverksträff som Handelskammaren Värmland håller i. Med syfte att få fler värmlänningar som idag bor och jobbar i Stockholm att flytta hem. Du själv är en hemvändare. Vad kom det sig att du valde att lämna det här fantastiska Karlstad och Värmland från början? Ja. Jag lämnade för att få ett jobb kan man säga. Okej. Okay. Jag kom ut, jag pluggade på universitetet här i stan och pluggade en IT-utbildning. Och när jag kom ut 2004 så fanns det i princip inga jobb att få för nyexade systemvetare. Så jag letade utanför Värmland och hittade jobb i Stockholm och flyttade dit av den anledningen. Okej, och nu har du flyttat hem. Finns det jobb nu som inte fanns förut? Ja, det tycker jag absolut. Hela IT-branschen inte minst har ju återhämtat sig ordentligt. Och för min del så blev det också tillfälle att starta egen verksamhet som det är mot till och då. Vad anledningen till att du var då att komma tillbaka hem? I första hand var det familjeskäl, att vi väntar barn. Och vi var övertygade om att när den dagen kommer så ska vi titta på att flytta hem igen. Mm. För att förenkla familjelivet. Är det enklare att ha familj och bo här? Ja, men det tycker jag, absolut. Dels att vi har familj på plats, vilket vi inte hade haft i Stockholm. Mm. Sen tycker jag också enkelheten med allt ifrån transporter till och från jobbet och lämna barn på vägen och sådana bitar blir betydligt enklare än i Stockholm. Det låter som du är nöjd med beslutet och flytta tillbaka. Vi är väldigt nöjda med det är vi. Och om du skulle prata med dem, för du känner säkert att de var i Stockholm sedan din tid här, hur säljer du in Karlstad till dem? Ja, men jag tycker Karlstad är ju bra i storlek på det sättet. Man vill inte använda ordet lagom egentligen, men det är ju bra på det sättet att det finns nog mycket jobb som är intressanta och utmanande och samtidigt mycket som underlättar familjelivet eller privatlivet också. Mm. Man behöver inte välja det ena eller andra. Mm. Er för företag då, Motilio, funkar det att ha sin bas här i Karlstad? Ja, men det gör det absolut. Vi har ju, ja, majoriteten av våra kunder är ju inte härifrån. Så kunderna ser inte det som ett problem att vi sitter här och vi kan jobba på distans mot våra kunder. Så vi kan ju fortfarande sitta fysiskt här i stan. Så det är absolut ingen nackdel, ibland inte en fördel att en del av våra kunder har valt oss för att vi inte är en Stockholmsbyrå exempelvis. Den här träffen Värmland Nästa kommer gå av stapeln den 21 september i Stockholm och vi kommer vara på Lövbergs rosteri och kaffebar. Då är ju den stora frågan, är du en kaffepatriot som också väljer att dricka Löfbergs? Ja, men självklart dricka Löfbergs, vad ska man annars dricka? Ja, och faktiskt oavsett om man dricker Löfbergs eller inte så är man varmt välkommen att hänga med dig och även andra vd och företagsledare den här dagen, den 21 september. Jag säger tack så länge och vi ses där. Tack så mycket.